Till förbättrad hygien på K-mjölken hör engångsförpackning. Det kan gälla tetra eller brick eller numera också purepack. Det finns ett 30-tal olika förpackningsstorlekar i sortimentet från grädde till skummjölk. Och det är förresten en vara som ökar i takt med våra ändrade kostvanor. Brick. Namnet kommer från det engelska ordet för tegelsten. Ett namn som skapats för att internationellt lansera denna svenska exportartikel inom förpackningsindustrin.